då är vi nyfikna på hur du resonerar inför andra här. Några byten direkt? Nej, inga byten direkt, utan jag försöker göra det lite snabbare, precis som vi hade i början av matchen innan straffmissen. Sen tycker jag vi har gått lite för långsamt i spelet när de varit en utvisad. Och det är det vi behöver göra, allt lite snabbare, lite bättre. Hur gör man det då? Ja, det ingår i vårt spel, så att det är bara att sätta fart. Ja, sätta fart.